Pontus. Nummer 8, Viktor Hedlund från Gästrikland. Och nummer 9 också från Gästrikland, Henrik Friestedt. Och vi fortsätter med nummer 10 som är Viktor Brännmark ifrån Norrbotten. 11, Jack Impola ifrån Dalarna. 12, Tim Pettersson från Västerbotten. 13, Johannes Riksby ifrån Värmland. 14, Fredrik Jonsson ifrån Jämtland Härjedalen. 15, Joakim Lindstedt ifrån Dalarna. 16, Oskar Persson Värmland. 17, Andreas Grand också ifrån Värmland. 18, Viktor Hansson Örebro. 19, Per Sandberg ifrån Värmland. 20, Anton Enberg ifrån Dalarna. 21, Jakob Sundin ifrån Ångermanland. 22, John von Tråning ifrån Medelvall. 23, David Norsen från Västerbotten. 24, Johan Bysten, Västerbotten.